Kvällspassering och idag så tänkte jag göra vlogg 9. Typ, jag tror att det är vlogg 9 eller så 8, jag vet inte. I alla fall så, förlåt för jag har varit inaktiv den här veckan. Men jag tänkte ta lite info, jag kan sätta mig ner. Är vi datorn just nu? Jo, som ni ser så har jag varit borta i en vecka någonstans här. Där är jag varannan vecka för mina föräldrar är skilda, som jag kommer lite inför. Mina föräldrar är skilda och det gör ju så. Jag bor här en vecka och det är här jag har min dator. Och hemma hos pappa där har jag en röten liten laptop som jag inte kan ladda upp när vi skulle göra. Så det är varför jag är inaktiv. Snälla, inte arg på mig varför det är, för jag försöker verkligen vara aktiv. Jag tror jag ska skriva in någon kommentar och så, men i alla fall så. Ja. 45 subs. Oh. Tack så hemskt mycket för 45 subs. Alltså det är så himla sjukt och ja, jag tänkte göra en liten speciell så 45 subs special och det att jag ska äta det värsta jag vet. Ja. Så jag ska göra i ordning där så får ni se vad det är för något som glöva era. Så jag ska äta det och det kommer inte smaka något. Det är som en utmaning för ja, till exempel kanelutmaningen fast annorlunda. Jag ska äta och försöka svälja det, annars kommer det spy. Men ja, så nu går jag och så ser vi sen. Allihopa, nu är vi tillbaks och nu har jag gjort i ordning någonting som, det är massa saker här i som inte jag gillar något speciellt. Eller, jo men de är inte goda tillsammans i en macka och ni kan få se om du vill. Och, åh, oh, vad äckligt. Jag ska berätta vad det är för något. Det är inte så många saker, men jag tror det räcker. Fan, så kommer jag dö. Det är lingonsylt i. Och det är ketchup i. Och det är kaviar i. Oh. Och så har skiva bröd emellan. Alltså, förlåt, men jag kommer inte kunna äta det här helt. Alltså. Ja, men vi kör här då. Okej. Okay. Det här är för er, så... Om ni vill ha mer sånt här så väntar vi till 100 specialen om det blir någon. Jag vet inte ens om jag kommer få 100. Okej. Okay. Okej, okay, nu kör vi här. Jag vill verkligen inte göra det här. Men okej, okay, okay, vi kör. 1, 2, 3. Fy fan. Åh, fy fan. Åh, fy vad äckligt det där var. Fy. Jag tycker fan borsta tänderna 10 gånger efter det här. En tugga till då. Om jag inte klarar det här, då slutar jag. Annars måste jag äta upp hela mackan. Det var jätteäckligt där alltså. Hej. Du vill inte synas på YouTube va? Du vill inte synas på YouTube va? Nej, då filmar inte jag dig. Hej Mango. Au, helvete. Jag har inte gått testat det här. Hej Mango. Ja, vad det trevligt. Där är ju Mango. Ni känner säkert igen henne från vår lågbåta. Ja. Hon sa hej då. Det fastnade bitar. Det gjorde jag för er. Så snälla subscribe och unlike inte snälla. Det var inte gott.
testa inte här hemma. Så blir jag kär. Så syns vi nästa avsnitt. Hej då.